نذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب فلنذكر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ذكرنا لكم فيما تقدم هدي النبي صلى الله عليه وسلم والخلفاء الراشدين والصحابة والأئمة في تعليم الناس، بل التعليم بالطريقة العملية. عثمان رضي الله عنه دعا الوضوء وقام وتوضأ حتى يتعلم الناس وهو خليفة. فنحن الآن نريد أن نسير على طريق هؤلاء. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وياكم من أهل السنة والجماعة وأن يجمعنا بهم. فهذا من باب التواصي بالحق. فالآن الوضوء له شروط. فقبل نعم شيخ نسكا بريا ديسا بو ان براكتس لكون هو من يكفر وضوء ودتا som vi sa är profetens salams metodik och al-khulafa ar-rashidin. Uthman رضي الله عنه han bad att ta vatten till wudu och han gjorde wudu framför människorna och sedan sa att detta är den wudu som jag såg profeten sallallahu alaihi wasallam utföra. Så han gjorde det och lärde detta och praktiskt sett framför andra så att de andra lär sig fastän han var khalifa. Så vi ska under denna lektion utföra en wudu framför er. Nu ska Sheikhen tala om vissa saker. قبل أن يتوضع لابد من الاتيان بشروط الوضوء كما ذكرنا في شروط الصلاة. Så innan man går och gör wudu så ska man ha etablerat och uppfyllt alla wudus villkor. Precis som vi talade förut om att bönen har villkor så också wudu också. Al-Islam wal-Aql. Så det första är Islam och sedan intellekt. والتمييز يعني التفريق بين الأشياء. فصح وضوء الصغير إذا كان يميز أي يفرق بين الأشياء. Och att särskilja mellan saker och ting. Så barnet som kan särskilja mellan saker och ting så är denna barns wudu accepterat. والنية محل القلب والتلفظ بها بدعة. Och att man ska ha avsikt och platsen för avsikten är platsen för nya är hjärtat och att uttala det med tungan detta är bid'a. Wala yaqta' an-niyya hatta tatim at-tahara. Så man ska ändra inte sin avsikt tills man är färdig med hela renlighetsritualen. Wa inqita' mujib al-wudu. Hunak ashya' tujib al-wudu 'ala al-insan. Fala yastati' an yatawadda وهو مثلا يأكل لحم جزور أو وهو أكرمكم الله يبول مثلا نقول انتظر حتى انقطع هذا الموجب للوضوء ثم بعد هذا تتوضأ. نعم. So också man ska inte göra wudu förrän man har blivit färdig med den saken som har nödvändiggjort wudu. Så till exempel en person kan inte göra wudu samtidigt som man äter kamelkött eller samtidigt som han urinerar. Vi säger att den här personen att urinera färdig först och sedan påbörja al-wudu. Och kadalik anna idha kharaj minhu shay min as-sabilayn la bud lahu min al-istinja aw al-istijmar illa ar-rih. Nej, samtidigt om det kommer någonting ifrån privata delarna både fram eller bak så då är det obligatoriskt för människan att rensa stället förutom om det är gas. يعني استعمل الماء او الحجاره او المناديل قبل الوضوء. Så det betyder att innan wudu och man har uträttat sin behov något
så ska man rensa sin privata del, antingen med vatten eller med eller stenar eller papper. كذلك إزالة ما يمنع وصول الماء إلى أعضاء الوضوء. يعني مثاله كان على يديه لصقة مثلا مثل هذا هكذا. لا يتوضا حتى يزيل هذه اللصقة أو على يده شيء من العجين أو طلاء الجدران أو المرأة تضع أشياء على أظفارها لابد من إزالة هذه الأشياء قبل الوضوء. نعم. So också innan وضوء så ska man avlägsna allt som håller odovattnet eller som avskärmar odovattnet från odolemmarna. Så till exempel om man har plåster eller tejp på armen så ska man ta det bort. Eller till exempel en person om man har vad kan man säga, målfärg eller någonting, så ska man tvätta det bort. Eller kvinnan om hon har nagellack eller så vidare, så måste hon tvätta bort det innan hon gör wudu. Och kadalik tahuriyat al-ma wa ibahatu. Falaw wajad ma najis la tawadda bih. Aw wajad ma masruq la tawadda bih kadalik yuddu ila sahibi. Så också samma sak, villkor för wudu är själva vattnet som man ska använda till wudu är att det ska vara ren och inte oren. Om det är oren så får man inte göra wudu med det om det har najasa. Eller om eller till exempel om själva vattnet är faktiskt sturen, man får inte göra wudu med det, man ska lämna det tillbaka till sin ägare. Så nu har han etablerat och uppfyllt alla wudus villkor. Så han har avsikten i hjärtat. ثم يقول بسم الله. نعم. وسيدنا كان سيا بسم الله. يستحب له غسل الكفين. سدوا هذا ريكومنديرات افتا هندنا. إلا إذا استيقظ من نوم الليل يجب عليه أن يغسل الكفين ثلاث مرات قبل إدخالهما في الإناء. Förutom om man vaknar ifrån den nattliga sömnen, så då är det obligatoriskt att tvätta händerna tre gånger innan man lägger handen in i wudu-vattnet. Så man ska vara väldigt ekonomisk när man använder wudu-vattnet och inte överdriva med det. الآن يغسل الكفين. سنو يتفتحان هندنا استحبابا إلا في النوم إذا استيقظ من نوم الليل. Det är nu rekommenderat förutom om det är precis efter att man har vaknat från nattliga nattliga sömnen, då blir det obligatoriskt. الآن يأخذ الماء بيده اليمنى يضع الماء في يده اليمنى ثم يدخل الماء في فيه ويسحب الماء بمن خلي. Så nu han ska lägga handen i han ska ha vatten i högra handen och dra in på en gång från vatten in i näsan och munnen samtidigt. ثم يمج الماء يخرج الماء الآن من فيه ويخرج ما دخل في في أنفه Så sedan så ska man spotta ut vattnet från munnen och snyta ut vattnet från näsan. Så man ska utföra detta antingen en eller två eller tre gånger. Thumma al-an yaghsil al-wajh. Och sedan nu ska han tvätta ansiktet. Ma huwa hadd al-wajh, hudud al-wajh. Var är gränsen till ansiktet? Var går gränsen? Min manbat al-sha'r al-mu'tad aw min munhan al-jabha ila asfal al-thaqin, hadha fi al-tul. I höjden så ligger ansiktet från där var luggen börjar, eller om man inte har någon lugg så då där var pannan böjs.
och det är uppifrån och nerifrån det är nedre delen av haken. ومن شحمة الأذن إلى شحمة الأذن عرضا. Och från öronsnibbarna, öronsnibben till andra öronsnibben i bredd. وما استرسل من اللحية لأن المواجهة تحصل بما استرسل من اللحية. Och sedan det som hänger av skägget eftersom det räknas också till ansiktet. هل يلزم أن يخلل ما بين اللحية ما بين شعر اللحية هل يلزم التخليل يجب عليه التخليل أم لا؟ هل تطبيقاتوريس أت جنوب جامع فينغرانا إن يشجد إلى أي؟ نعم فإذا كانت اللحية خفيفة يعني يرى الخد أسفل من اللحية كما في لحية الأخ الآن تحصل المواجهة باللحية وما هو أسفل من اللحية لأن اللحية خفيفة فالتخليل عند هذا الأخ واجب. Så som den här brodern, hans skägg är vad kan man säga kort och det syns mellan kinnet under. Så då är det obligatoriskt att gnugga skägget eftersom det som är under skägget det syns då och det räknas till ansiktet. Och är det kallad en läkare kan det vara med en läkare till att لا يرى الخد الآن أسفل من اللحية اللحية كثيفة كثيرة فهنا التخليل سنة وفي الحال الأول التخليل واجب so, som den här brodern då hans skägg täcker allt under så den delen av kinderna där skägget är det syns ingenting av det så då är det endast rekommenderat att han gnuggar med fingrarna inuti men annars som det var med första brodern så då är det obligatoriskt. Alan Hassan al-Wajih ma'a takhlil al-lahya. Marra wahida aw marratayn aw thalath marrat. Så nu han tvättar ansiktet och gnuggar med fingrarna i skägget och det är man ska göra det antingen en eller två eller tre gånger. الآن يقسم اليد اليمنى من أطراف الأصابع إلى أن يستوعب المرفقين ولا يقسم العضد. نعم. So, nu ska han tvätta högra handen och armen, alltså att det börjar från fingertopparna och höger fram och han ska också tvätta då armbågarna. Eller armbågen utan att behöva tvätta över armen. بعض الناس هدانا الله إياه لا يغسل هنا الكفين يغسل الساعد مع المرفق فقط ويترك الكفين يكتفي بالغسل الأول مع أن الغسل الأول سنة وهنا فرض من فروض الوضوء. نعم. So, förstås, vissa människor må Allah vägleda dem när de tvättar armarna, de tvättar endast armen och armbågen och bryr sig inte om att tvätta händerna eftersom de tror att det räcker att man har tvättat händerna först. Det att man har tvättat händerna först det var rekommenderat endast. Men nu, att tvätta händerna tillsammans med armen det är en obligatorisk del av wudu. Al-yumna thumma al-yusra. Så man börjar med höger och sedan vänster. ثم بعد هذا يمسح الرأس ولا يغسل الرأس يبدأ بمقدمة الرأس إلى قفاه ثم يعود مرة أخرى ويدخل سباحتين في صمخي أذنيه ويمسح بالإبهام ظاهرهما. So, sedan så ska man stryka på huvudet. Man börjar med att stryka med bägge händerna från början av eller slutet av pannan från fram och sedan man stryker bakåt och sedan tillbaka och sedan så ska man rensa öronen inuti med pekfingrarna samtidigt som man rensar bakifrån med tummarna. Vissa människor må Allah vägleda dem och de stryker efteråt nacken. Eller tar ny vatten för att
rensa öronen eller stryka på öronen. Aw yamsah faqat huna fi al-muqaddima. Eller så stryker han endast på luggen. Aw yaghsil ar-ras. Eller tvättar helt och hållet huvudet. ثم الآن يغسل الرجل اليمنى إلى الكعبين. Så nu ska han tvätta högra foten fram till anklarna. فإذا كان على قدميه جوربين وكان أدخل الجوربين على طهارة غسل بالماء يعني وضوء كامل غسله بالماء ثم لبس الجوربين له أن يمسح عليهما في الوقت المحدد 24 ساعة للمقيم و 72 ساعة للمسافر. Så om personen skulle ha på sig strumporna och har innan dess tvättat i wudu fötterna och klätt på sig strumporna efter, så då är det tillåtet att stryka på strumporna 24 under 24 timmar för den som är boende eller den som är bosatt, och under tre dygn för den som är på resande fot. يمسح على الاثنين في وقت واحد بيد اليمنى واليسرى على الاثنين. نعم هكذا مسح على الاثنين او يمسح على اليمنى ثم على اليسرى. Så nu om han skulle ha strumpor på bägge fötterna och skulle stryka, så antingen man stryker med varje hand på samma sida samtidigt på den övre sidan av fötterna, av strumporna, eller så kan man börja med att stryka först på högra foten och sedan på den vänstra. Så man ska stryka endast på övre sidan och inte på den nedre sidan. Och idag kan adkhal al-jawarabayn ala ghayr tahara yanzihuma thumma yaghsil ar-rijla al-yumna thumma ar-rijla al-yusra ma'a takhlil asabi' ar-rijlayn bi khunsari. Men om man skulle ha klätt på sig strumporna utan att ha wudu innan, så då ska man, när man gör wudu, man ska klä av sig strumporna och tvätta fötterna fram till anklarna. Och gnida med fingret mellan tårna. Så man då gnider mellan tårna med lillfingret. Al-yumna thumma al-yusra. Man börjar med höger och sedan med vänster. Jazakallah. Al-an nadhkur صفة اغتسال النبي صلى الله عليه وسلم. Nu ska vi tala om beskrivningen av profeten صلى الله عليه وسلم غسل. عندنا الاغتسال على صفتين. So غسل har två beskrivningar. اغتسال مجزئ واغتسال مستحب وهو اغتسال النبي صلى الله عليه وسلم أكمل اغتسال. Den obligatoriska delen av غسل som gör som är sedan avlägsnar ens hadath al-akbar, och en rekommenderad ghusl som är mer handlingar som det har förekommit av profeten sallallahu alaihi wasallam för att man ska få mer belöning. Al-awwal al-ightisal al-mujzi. Så den första är den obligatoriska ghusl, den vad kan man säga, det som man minst borde göra. Yanwi bi qalbi, att man ska ha nya avsikt i hjärtat. يسمي och نمنا بسم الله. يعمم جميع البدن بالماء وما تحت الشعور الخفيفة والكثيفة. Och sedan så ska man täcka hela kroppen med vatten och så att vatten kommer fram i hela kroppen, och även om det skulle vara under mycket hår eller i delarna där det finns mindre hår. Med al-marmada och istinshaq. Samtidigt som man gurglar och tar in vatten in i näsan. Yanwi. Så som vi sa, att man ska ha nia i kalbe, i hjärtat, yusammi och
سيئة بسم الله يعمم جميع البدن بالماء ما تحت الشعور الخفيفة والكثيفة وتكا هوري وتكا هيلا كروبي من بطن مع المضغة والاستنشاق ايفن اوندر دي سوم تون الى مكت هور وسامتيدي سومان وكسوسكا غورغلا وقطع ان بطن نيسان الثاني الاغتسال الكامل المستحب Den andra beskrivningen är den fullkomliga ghusl som är rekommenderat. يغسل الفرجين القبل والدبر. Att man först ska tvätta privatdelarna både bak och fram. ينوي بقلبه. Man ska först ta avsikt i hjärtat. يسمي och säga bismillah. يغسل الكفين och tvätta händerna. يتمضمض ويستنشق ويستنزل وقائم وضوء يغسل الوجه مع التخليل للحى الخفيفة والكثيفة وقمان تفتر وقرقر مفينانا عند شجر ايضا عند سكريباراتون شج الى eller mycket hårig tjej. Som leder jomna, som leder jusra. Och sedan så tar man på högra handen och armen och sedan vänstra handen och armen. ثم يغسل الرأس ويروي بالماء حتى تحقق من وصول الماء إلى عصر البشر. Och sedan så tvättar man huvudet jämt och se till att vatten kommer in på hårbotten. مع الأذنين. Tillsammans med öronen också tvätta dem. ثم يغسل الشق الأيمن كاملا. Sedan så tvättar man hela vänstra delen av kroppen, hela högra delen av kroppen först. ثم الشق الأيسر. Sedan den vänstra delen. ثم يغسل الرجلين. Sedan så tvättar man fötterna. هذا هو أكمل اغتسال يستطيع بالاغتسال الأول أو الاغتسال الثاني مجرد ما يخرج يصلي به نعم so, det här är den fullkomliga ghusl även om man skulle göra den obligatoriska den första sorten av ghusl eller den andra som är fullkomliga så då direkt när man är färdig kan man gå och be utan att behöva göra wudu نعم الآن نذكر صفة التيمم. نسكت في تالا أم التيمم بسكريبين ينوي بقلبه منسكا ها نية أفكت يرتا يسمي بسم الله أو نمنا الله تام سيا بسم الله يضرب بباطن الكفين فقط على الأرض أو كلابا مي بيجي هانفلاتونا انداس أو marken بشرط أن تكون الأرض من طين men det villkor att marken ska vara antingen av lera أو تراب أو رمل eller jord eller sand أو صخر أو حصى eller stenar eller klippig alltså klippa eller stenar أما الخشب أو الموكين أو هذا السيراميك لا يصح المسح عليه. إن أناش أت يرى تيمم بو تري إلر بو ماتور إلر سيراميك سو إلي أوتيلوتت سو إلي وأكسترا. يضرب ضربة واحدة. سو مان كلابار إنجون. ثم يضرب إحدى كفي بالأخرى. وسيدا سو كلابار مان إنا هندن بودن أندان. أو ينفق فيهما eller blåser på dem ثم يمسح الوجه sedan så stryker man på ansiktet بدون تخليل اللحية utan att gnugga under skägget ثم ظاهر الكف اليمنى ثم ظاهر الكف اليسرى فقط إلى هنا so, sedan så stryker man endast på övre delen av högra handen och sedan stryker man endast och övre delen av vänstra handen. ينوي يسمي
Så först har man haft nia och sedan sagt bismillah. Jag vill klappa واحده فقط على الارض och klappa bara en gång på marken. ثم يضرب احدى كفيه بالاخرى وسيران من هل كلابات بوهندنا انا هاند بوهندا او ينفخ فيهما الى بلوس خدوم ثم يمسح الوجه بلا تخليل وسيران صو سلك من بوان سكتت يتانا تقرقا عند شكه ثم ظاهر الكف اليمنى بلا تخليل ثم ظاهر الكف اليسرى بلا تخليل وسيران صو سلك من او اوفر ديلن اف ونس اف هغرى هاندن يتانا تقرقا امام فينغرانا och sedan stryker man på övre delen av vänstra handen utan att gnugga emellan fingrarna. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammad wa alaihi wa sallam, jazakallahu khair.